många av de som bor i området. Det blev resultatet av en dom i Mark- och miljööverdomstolen. Närheten till vattnet gör den här platsen perfekt för de tunga båttransporterna. Men för skolbarnen i området kommer betongfabriken innebära att ett hundratal tunga lasttransporter kommer att köra på deras skolväg varje dag. Det finns en enda väg ut från det här området där man alltså kommer att köra tunga lastbilar dygnet runt. Passerar en korsning som ligger där borta, och den korsningen är också skolbarnens väg till skolan eller till skolbussen, beroende på var man går i skolan någonstans. Vi måste ju se till att säkra barnens gång till skolan. Hur ska ni göra det om 100 lastbilar kommer köra på den här vägen? Jo, men oavsett var en verksamhet ligger så är det så att det innefattar transporter, och det är bättre att den ligger på ett ställe där man kan ha stora transporter på vatten. I 6 år har ett 20-tal grannar kämpat för att inte fabriken ska byggas här. Jag bor där borta. Förutom ett 1000-tal namnunderskrifter har de boende i området presenterat ett eget förslag på att placera fabriken ett par hundra meter bort på Pripps gamla fabriksområde. Men nu när Mark- och miljödomstolen beslutat att fabriken får byggas här i Johannesfredsområdet i Bromma ligger de boendes sista hopp i politikernas händer. Men chansen att stadens politiker kommer att välja de boendes förslag, Pripps gamla tomt, den verkar ganska liten. Om man ska flytta den dit, då omöjliggör man bostadsbyggande till exempel i det området. Och vi behöver också se till att det byggs bostäder i Stockholm. Det finns ett alternativ som ligger alldeles nära här, som också ligger vid vattnet, men som också ligger vid en stor trafikled där man alltså inte behöver passera en sån här farlig korsning, och man behöver inte passera en skolväg. Det hade varit ett mycket bättre, eller är fortfarande ett mycket bättre alternativ. Den mamma från Sigtuna som erkänner att hon mördat sina 2 söner, 8 och 4 år gamla, misstänks lida utav en arv.